Det finns 28 183 studenter i Uppsala. Någon av dem borde vara mördaren. Inga spår den här gången heller. Ingenting med symbolen. Jag tror det bästa är att placera någon på insidan. Är jag först? Typ. Kan det vara någon i gänget? Han lämnar meddelanden bredvid kropparna. Morden är arrangerade som olyckor. Jag tänker inte ens svara på det där. Glöm bara inte bort att alla är misstänkta. Jag tror att vår mördare lider av en narcissistisk personlighetsstörning. Känner man igen en narcissist? Det gör du inte.